Informationen ska inte ses som investeringsråd. Tänk på att placeringar i värdepapper alltid medför en risk. Historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. God morgon från Toyota-desken. Det är måndag och det är den 14 september. Börserna på Wall Street stängde på övervägande plus i fredags. De lyckades återhämta det mesta av nedgången. S&P 500 stängde på plus 0,05%. Nasdaq på minus 0,6% och Dow Jones stängde på plus 0,48%. Det är fortsatt lite svajigt bland techbolagen och veckans huvudnummer blir Fed-mötet som är på onsdag. I Asien så handlas börserna upp nu något under morgonen och här i Sverige så väntas Stockholmsbörsen att öppna på plus. AstraZeneca återupptar sin pausade vaccinstudie och här på Pareto har vi släppt en uppdatering av Husqvarna. Fredrik Moregård, Husqvarna släppte ju en trading update förra veckan och nu justerar du upp riktkursen något. Varför det? Men det är primärt för att vi tar upp estimaten för det här året då, helt enkelt. För att man har sett en väldigt stark avslutning på sommarsäsongen. Det har varit väldigt stark försäljning av framförallt robotgräsklippare och bevattningsprodukter. Dels har folk hållit sig hemma mycket under pandemin runt om i världen. Och så har det också varit väldigt bra väder i många delar. Som har gjort att folk har ökat konsumtionen av de produkterna. Så det är det som gör att vi höjer upp estimaten för det här året. Tittar vi in i nästa år sen så ser vi att råmaterialpriserna har kommit upp ganska mycket här under sommaren. Och vi räknar med att det kommer bli en motvind för bolaget under nästa år som faktiskt liksom trycker på pausknappen för den marginalutveckling vi har sett Husqvarna leverera de senaste åren med förbättringar för varje år också vem vi räknar med i år, men inte då för nästa år. Men är det också därför som du inte har köpt på aktien? Ja, precis. Vi ligger lite under marknadens förväntningar vad gäller vinsten nästa år. Så det bidrar absolut. Sen handlar ju Husqvarna redan nu på över 14 gånger nästa års estimat. Och det är en nivå som vi sällan ser Husqvarna handla på. Historiskt sett har den legat runt 12 gånger EBIT och nu som sagt över 14, och där har den enbart handlat under väldigt korta perioder. Så vi tycker att även värderingen är ganska full. Tack så mycket. Tack. Och ha en bra måndag.